mycket folk, det är en bra sålande känsla och det är många, många trevliga och glada människor som är ute och möts och pratar och umgås. Vi på Marken och Servera tycker det är fantastiskt att få vara en del av Gastronord och skapa den här mötesplatsen för leverantörer och kunder kring mat och dryck som vi alla brinner för. Det är otroligt viktigt för oss och för Sebastian framförallt att få träna här på Stockholmsmässan med de rätta förutsättningarna som kommer att gälla nere i Lyon. Så vi är otroligt tacksamma att ha den här boxen uppbyggd bara för oss.